Hej, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO og i dag så får jeg svære en spørning som jeg fikk til noen Snapchat. Og til hver hese vikene så fikk jeg et snap fra noen ordet fikk den chatten. Det har akkurat begynt en Bíbliubólk som jeg var så glad for å høre. Og der spurte jeg meg, hvordan gjør vi nå? Hvordan byrjar vi det? Hvordan gjør vi videre? Og det det som jeg får svære i det, og jeg har gjort av at gjøre det som et egen video. Og jeg husker at byrjar vi å snakke om hva en Bíbliubólkur er. I grunnene så en Bíbliubólkur bare en bólkur av pura vanlige folk som samles, hvor at jeg tidsjer mot Jesu og innskje at komme kjenne god og Bíblene bedre. Og enda målet vi at hava en Bíbliubólk, det for å komme kjenne god bedre. Og for å komme kjenne god bedre, så må vi granska Bíblia. Vi må lese orgods, og vi må sette oss inn i det, til det som granska mestjer. En Bíbliubólkur, han kan være mellom ung og gammel, jetter, runder, eller kan han være fullkomlig blandet. Og en Bíbliubólkur, han kan hava en eldre løyere, og så kan en Bíbliubólkur også være mellom noen vipfe, vikkoner eller vimmen. 4 måneder vi har en eldre løyere at han kanskje har mer visdom og kjenner bedre Bíblene. 4 måneder vi at være sammen som vipfe og ha en Bíbliubólk, her at de styrker tikkere vinerband og bygger tikkere vinerband av det aller beste som Bíblian. Og det er også til at det ganger til en Bíbliubólk her til løyere, og så kan man også ha Bíbliubólker mellom sine tøtt og vipfolk. Og det er ikke som styrker vinerband meira enn tar vi bygger det av god og Bíblene. Bedre å være sjølver annar, til å si at tvær enn ensamhatler, til tar bare få gode løn for strevsord. Og annar fettler kan hin røysa fellega sin oppaktur, men vannlokkelige hin åndslige stater til fettler han ungen a røysa han oppaktur. Sommerløys tar tvær sjåla saman, vil tar høyter, men hvordan skal hin åndslige være høyter? Og onker kan vinna han i ensamhatler kunne tvær standa seg med honom, og 3-faldet traver ikke går å sluta. Her forteller Salomon, klokast mer som livet, hvordan godt og tydningarmens til at hava øyn eller fløyre tryggvande viner. Folk som tryggvande, de kan struja saman vittar. De kan struja saman vittar i bøn, og fylgjast vittar av løyene å komme kjenne god betur i jøkken Bíblene. Her kan du amena det og oppbygge det. Og alt som de sier skulle legge mest til, det at 3-faldet traver ikke går å sluta. Her tar Salomo om vinabandet, og byggt av orgods. Og da vi bygger akkurat vinaband av orgods, så det ikke bare et vinaband mellom 2 mennesker, men det vinaband mellom 2 mennesker og god. Og tog sier han til ikke 2-faldet traver, men det 3-faldet traver. Og han legger seg at ikke går å sluta. Og dette mellom annet det som Bíbliubólkur til det at tryggvande vipfolk samles sammen. Hvor skal vi ta en Bíbliubólk? Jo, mellom annet som vi løser versen fram og undan, så det lettere over høyder til man tvil. Og såleis det øysene vi antallet Saman så kunne vi byrja for hver vi kunne amena hver annan, og vi kunne trøsta hver annan vi Bíblene. Og vi møtas så kunne vi akkurat hita hver annan. Hetta verður i Bíblene kalla å få hver annan å brenna. Læt i okkon djeva gætur hver et øron, så vi få hver annan å brenna i kærlega og gåon verskon. Og ikke djeva pæta koma saman hver vi annan, så det som sier det sommon, men amena hver annan så mykje meira som de suttja at det narska. Så her høyde Paulus også at vi kommer for en øren vi, at vi djeva for en øren gater, at vi snakker med hver annan, vi anvender hver annan, vi ber for hver øren, at vi samlas, at vi kommer sammen og oppbygger hver annan, såleis at vi kunne fære utdatter og tjena, at vi kunne brenne i kærlega og gå om verskon. Hvis du har vært feilios og hver det sammen, så brenner det ordentlig bjørs, og det kan fære utdatter. Tok seg til det som god innskjøn, ikke vi skulle komme sammen, så vi kunne hite hver annan, og så fære utdatter at tjena og brenna fri ham. Sammen vi nøkron av min vikkun så har vi haft Bíbliubólkar, og vi har også møtt bare til Bíbliuprat. Og jeg kan godt si at for mitt vedkommende at det det røygaste vinnervånden jeg har haft, tog at vi har snakka saman ut fra året gods. Det går vi som vinnervånden til det at man kan snakke om alt. Og saman vi er som imenske og vippvåknen, så har vi lært om metalene. Og jeg tykker det flere av dem som slett ikke vet hvordan jeg har lært av dem, bare og hvordan de for gode. Og at vi er saman vi tykker vinner kan inspirere meg at tjene øron. Hvør kan så hava eller gjøre en Bíbliubólk? Varsågod.
tu kanst. Hvis tu tycker mot Jesus som din frälsare och inte att komma känna Guds bibeln och Gud bättre, men så kanst du börja i Bíbliubólk. Och du kanst börja i Bíbliubólk sammen med din vinon, vinmon, vinkonon, eller familj. Hvat gör man så? Hvussu byrjar man och hvat tillfär brukar man? Och en god och trygg lösning till att finna gott bibeltillfär. Och du så har vi sett fram några uppskott. Och ett som själv har brukt, här är Emmas bibelskojene, som jag också brukar nu, torsdagar, till jag ser att det är otroliga god och det är otroligt trovärdigt med bibeln. Och det är det som är tydliga mycket, att man finner bibeltillfär, att du finner tillfär som är trovärdigt med bibeln, att det säger det som bibeln säger. Så själv man brukar ganska det bästa tillfället, så stadigväck är det tydliga mycket att se efter. Att vi tackar Guds som nummer 8 och vi brukar Hetta som ett ambo. Och det får oss förskon flera häfter och etskon som till att beställa bara höj. Så här är då häfter i ötlund torsförsgraden och helt säkert häfter som passar till twin. Och det är ändligen skrivet möjligvis och häfter som till inte. Och då går vi att välja till förska häftene Emmas bibelskoj till att Jens och Maria som har dig, föräldrarna som är, till sälja häfter orda bylja. Och så vill jag att hej radja var där och sitta spårningar så kunde alltid kontakta dig. Och som man tjökning gånger evner så kan man svara spårningar som är otroliga nattsökande. Och så kan man sända häftigt in där man svarar spårningar och få vidmärkningar. Och så får man också ett check. Nummer 2 som de kunde göra det är faktiskt bara att läsa kapitlar schema. De kunde lämna byrja nu som hette, snacka om kapitlen, kanske skriva någonting nya. Så tror jag det är att läsa och i bibeln samman. Det är ofta det e-mail som vi får bort ur. Och hvis det inte är för att sända djupare så ska vi med vår hesa översna Believers Bible Commentary efter William McDonald. Han är just han som skriver flera av dessa häften. Hända vers är otroliga god som man inte gör för att sända djupare i någon vers eller evast i någon version. Så är det här som kommentaren otroligt trovärdigt mot bibeln. Och det går är att läsa att han förklarar ett vers och teker han om den vers att förklara dig. Och det är det som är typ är rätt till Gud säger att Gud sammanlagt i sammanlägget. Och det är det som vi öjar göra. Tar vi teka vers och evast i demon så är vi att teka alla bibeln som höjt. Och det hade han gjort och mäta det väl i hesare. Så Hentan är en äldre version. Nu är hon i svörston. Hon kan köpa så lågos bögantlen i hav. Så nummer 3 det är att de kan hitta ett video av YouTube eller öronmiddelen samman och bruka det som en mata har bibel på. Och här är några som är själva pröva och man inte och meddelar väl. Och de ligger och meddelar tillfär och anledning på YouTube. Och jag ska till att lusta eller hitta efter videon och så att lägga versen upp som jag läser. Och jag vill vimla att de kan snacka samman att han har ett mittlen och skriva några tankar och nyer som de får bort ur. Och som att det är viktigt här till att man kan om tillfälle att nätnon är trovärst mot Guds. Så här är några uppskål som de kan bruka och de kan sjående bruka till vägen som är lagt ut här det orda välkomna göra. Och som säger så är det första som jag har lagt ut nu det är byggt upp på Hvart lär bibeln och vi har haft faktiskt det första ämnena till nummer 8 som är till frässan nästa nöjen. Så det som de kunde göra det är att de får ett Emmas bibelska häfte och kanske säga att det ser man vi hittar efter videon som jag har lagt ut. Annars så är det alltid en blogg till videon kommer. Här allt tillfärsländer här. Alltså allt manuskript och alla verserna som jag har brukt till standa och i här. Vad vi tog är att här standa vers till och i ljusaren. Hvis vi tror att det är verserna så kommer det direkt av Bíbliubólkur.fo. Texten är alltid lysen in av en ljusfulla. Så kommer det bara trycka play och så blir texten lysen upp för dikon. Och så ett annat som jag vill vimala det är ordet.fo och det stavas ordid.fo. Här är det ometalen några goda bibeltimmar och tar vidare rannig ämnen ordentligt grundiga och i dybdena. Och så en annan YouTube-kanal det är en som heter Girl Defined och jag hade där vidkommande för ungar chickande jetter. Nu ser jag inte en som läser några böcker men jag fick dessa böckerna från en vecka och känner mer och hon snackar om god, kärlega, tjunabande och sex. Här är det 4 videor, 4 parter som är Loveology. Hvis du skriver till YouTube så finner du det. En serie som är gammal väl som jag huktat efter det är A Christ-centered Relationship. Och han snackar om det så viktigt att god är i mitten. Och han som du är single eller gifter eller färdigt är till liv någon till 30 parter. Och allt det du brukar tillfär så filtrerar det jag någon orgots, akkurat som ett filter. är helt trovärdigt med bibeln först. Och i färgen så är det några bibeltimmar runt omkring i Oyralokkar. Jag har en bibelbok som är annat än torsdag i lötene, Jack bibelbökren i Eströdne. Bruk häftene byrja bibelbok
Takk for det. Og minst til at i gjør så var det en giveaway. Vi så just fridgedagen. Takk for det.